Hej, hjärtligt välkomna till Youtube-video med mig Fredrik Steber. Och idag så ska vi köra lite så här, även fast jag är lite rädd, så ska vi köra en sån här testa asiatiska skönhetsprodukter, skönhetsgrejer. Alltså, för att innan eBay fick den här postnord-grejen, som man var tvungen att betala extra, så spårade jag lite, eftersom att vem vill inte göra det. Så att jag har köpt lite grejer och nu tänkte jag, men varför ska många måste vi testa nu? Så nu kör vi! För som ni kan se så har jag massor av olika grejer här och någonting måste vi börja med, så att jag tycker vi ska börja med. Om jag inte nämnt det innan så är jag väldigt rädd för det, för att det kommer sluta, så vet inte vad kommer hända, vad som kommer hända ske. Men vi lär och märka se om det blir en hit eller om det blir en diss, och så lär vi märka se att det kanske blir jättebra, så blir det något typ bara, oh my god, det kommer jag alltid använda, så kommer jag typ gråta för jag kommer iväg och betala typ 75 spänn för något, kostar typ 10 spänn från eBay. Men vi lär oss märka det. Vi ska börja med den här som är en ögonfransböjare, som ni kan se, så att den ser lite läskig ut. Och det är i alla fall bilder, så att jag kommer förstå vad du menar. Men vi lär oss märka se om den är bra. Okej, jag kollade igen på bilden och alltså jag vet inte riktigt vad den säger. Så den säger att jag ska sitta på ögonen och inte ögonfransen. Den ser ingen riktigt ögonfransböjare. Men jag tänker att jag får sitta kvar lite grann, och den här typ jag typ på livet, för det är bara, jag vill inte sitta kvar mina, den här bara, jag sitter kvar här. Men vi sitter lite kvar lite tag och lär och jag kan se om det händer någon skillnad eller inte. Ja, som ni kan se så har den ena Youtube hopp på livet, men jag vet inte riktigt vad den här ska göra, så jag tänker vi tar bort den här och bara plup. Ser vi någon skillnad på den här som inte hade någon, för det låter typ på 3 sekunder, och den här, alltså jag vet inte riktigt, alltså vad ska den göra? Alltså det är fett oklart, allting står ju på kinesiska eller japanska. Jag bara, jag fattar inte! Så den här första klänningen kan vi inte riktigt säga någonting om, fast jag fick inte att funka, eller jag tror inte att det funkar. Och till nästa grej så är det någonting ni alla säkert sett och hört och synts om, det har varit lite överallt på sociala medier. Men det kallas också världens vackraste läppstift. Alltså ser ni bara det här? Alltså ser ni hur vackert det här och fint det är? Och sen så ser den ut så här, alltså ser ni det? Det är en liten blomma i och så ser det ut att vara guld. Alltså ser ni vad jag ser? Alltså mina läppar blir ju mer och mer rosa. Och läppstiftet var ju orange om ni såg. Så jag vet inte riktigt vad som hände och skedde, men så den här får en stor tumme upp i kanten. Nästa produkt är den här lilla katten som ni också kan ha sett, eftersom till exempel Tina Jung har visat upp den. Men jag köpte den här innan hon ens hade visat den, så att bam bitch, jag kanske var före dig. Men man vet inte. Men i alla fall ska det vara en katt som ska hjälpa dig göra eyeliners på olika vis, alltså som visar till med bilder och allt möjligt. Och sen ser det återigen några konstiga sådana här läskiga kladdnypor som också kommer hjälpa oss. Så jag blir lite såhär, så den ena ska bli med katten och den andra ska bli med kladdnypor. Så vi börjar med katten på högra ögat. Först så kan ni se så är det olika instruktioner, till exempel hur långt ut man ska ha ögonskuggan, hur man ska börja, hur man ska köra. Så alltså, den hjälper till. Om jag inte ska vara ärlig, som mamma alltid lärt mig sen, alltid lärt mig man ska vara. Alltså den här vingen är ju den snyggaste vingen jag någonsin har fått i mitt liv. Alltså när jag väl fick katten varken vad den skulle vara, så var det bara tjup. Men det var jättesvårt, jättekomplicerat, så jag kände såhär, jag tror det är bättre att lära sig att göra en ving och typ eyeliner som man ska göra, tror jag, mycket bättre. Jag följde och jag antar jag skulle fylla i allting, men alltså jag vet inte vem som vill se det. Är chaos, det är everywhere. Och jag tycker vi hoppar över och kör bort från det här och kör ögonbrynstampen, som är som klädnyporna, fast nu så ska man köra, så ska man stampa på en eyeliner och se hur det här blir. Om vi jämför den med den här, jag är inte nöjd med någon, men då är den här så många, många gånger bättre att kolla på stampen. Alltså ser ni detta? Ser ni detta? Det är bara en stor klump av ingenting. Läppstiftet har ju, alltså det är gjort med läppar, verkar verkligen rosa, men kladdigheten har försvunnit och glänsen har försvunnit, så att jag vet inte om bu och bä till stampen och okej till katten. Vår nästa produkt är någonting speciellt, så jag ska visa, alltså det är ett läppstift som kommer se ut som en vinflaska. Och ja, så här ser den ut. Det ser ut som en liten vanlig vinflaska bara. Så vi ska se ifall mina läppar kan se lika tasty ut som ett riktigt smarrigt rödvin. Alltså det är en jättefin, jättenice röd färg. Men den känns som snor, luktar konstigt och den är jättegeggig och jättekletig. Och jag har jättesvårt att få den rakt under, så att den, nej. Alltså det här vinläppstiftet. Usch, vad det, men det smakar inte gott heller, jag råkade på tungan. Det får nada null någon av mig. Till nästa grej, jag också tycker grej till läpparna och sådär. Jag ser alltså, verkligen så bara bam, jag ska ta er ut på en baldejt. Och jag bara, jag vill bara sova. Men du ska alltså sova snart i lagen, lilla. Nästa grej, oj. Nästa grej är fan 2 stycken sådana här. Jag vet aldrig om du vet om du har sett det innan, men
Det är två stycken sådana här läppfattigeringar som man ska sätta dem på, så ska de bara sitta fast. Och så behöver man inget läppstift. Så lärare kan man se om det finns, eller kanske för små läppar eller för stora. You never know, vi märker och ser. Så då är jag tillbaka, så jag vet inte om det var jag som gjorde fel eller om det var något som var fel på dem. Men som du ser så det hände ingenting. Inget lia leopardmöss på mina läpp. Och nu så ska vi testa lite sådana ölösning och fransar som är med magnet. Och så ska vi testa och se om det blir bra eller inte, så att häng med. Jag kände så här. Fuck this shit, I'm out. Och det här var så, de bodde bara, mina hängde, den andra flög, den andra bara. Vad de vill inte samarbeta med mig, jag vill bara samarbeta med er, varför vill inte ni samarbeta med mig? Sist men inte minst, penispumpen. Nej jag skojade, ingen penispump, det är en läpppump. Du sa att den funkar lite grann, så det var inte det bästa jag varit med, men lite naturlig, fresh läppsugning, eller läppfillers, men det var allting för idag. Jag hoppas att ni gillade videon. Så kanske du får se lite mer om min spårade sida. Och hoppas inte att jag ser allt så hemskt ut nu. Men puss och kram, ses i nästa video. Glöm inte att älska dig. Glöm inte att gilla och kommentera. Eller trycka här för att prenumerera. Puss och kram.